Som Christer Pettersson ska jag bli. Äta från papperskorgar och dricka sprit. Sada på toaletter, knarka som fan. Skrämma gamla kärringar och små barn. Dricka pengar i slagen av polis. I sovet fan, jag vill ju leva som en gris. Natta i affärer är det roligaste som finns. Jag är gatans kung och ställdernas prins. Christer och jag skulle stå ner folk utanför Systembolaget. Det kom en snutjävel och tog åt i kragen. Vi högg av honom fingrarna med varsin bajonett. Sen tog vi med hans skelett till en knarkarrest. Ja, vi ser lite schyssta pulvergrejer. Kolla på Palmemordet på video och pippar fula tjejer. Sen sa Christer att han chans hit utan Niklas. Stoppar han i min rumpa så det kittlas. Ola Palme, han var vår vän. Men han snodde Christer Petterssons kille och sög hans läm. Inne 193 hade han skjutit Palme ner. Blodet flöt och Christer drack lite ur en pöl. Christer P, han är samma person som moroten. Det är det som är skyldiga till dessa hoten. Det lägger kråkben på dig. Ge smäll på snoken på en tjej. Stärker dig på pungen. Kågar han din fot. Jag vill bli som Christer Petersson.